God förmiddag svenskar och välkomna till dagens Svegot. Det här är en podcast, men om man är med live på YouTube så är det video. Tänk inte på att det är video. Nej, alltså den här kameran som sitter här framför ögonen på mig som blinkar blått och så här, tittar på mig, den ignorerar jag. Det är bra, för att det här är en podcast, ja. Men vi har valt att också liksom sända inspelningen. För vi vet att folk gillar att vara med live. Vi gillar att det blir lite mer nerv när det är live. Vi kan komma att klippa i efterhand. Precis, man vet inte. Om det händer något, om man får ett utbrott eller någonting, så ja. Ja, men det skulle aldrig hända oss. Nej, för tusen. Sen är det ju så att vi vill rida på algoritmerna. Så att det dyker ju upp i folks flöden så här. Nu händer någonting. Just det, in the flow. Yes, that's where we så are. Är det. Och vill man vara med under de här live-inspelningarna så är det ju bäst att prenumerera på Dagens Svegot på YouTube. För då får man trycka på den här lilla klockan. Vad ska man göra? Precis. Så får man någon typ av notifikation när vi börjar sända live. Det kan hända. Ja, men för det, och det är precis, det kan ibland vara på kvällen, det kan ibland vara tidigt på morgonen, det kan vara runt lunch. Det är inga fasta tider, för det är en inspelning som sagt. Precis, och sen så kanske vi kommer göra annat som gör att vi sänder live också. Man vet aldrig när vi när vi får för oss detta, och då kan det vara väldigt viktigt för dig och så. Kommunikera från det styret i Elgarås. Ja, så kan det vara. Vi ska idag prata en del om det här med NATO, turkarna, yttrandefriheten. Kommer Sverige gå med i NATO? Och sådär. Men jag tänker att vi ändå ska börja hemma med våra egna turkar. Absolut, vi har ju våra egna turkar att hantera, så att låt oss börja med dem. Obs, hashtag inte bara turkar. Alltså, inte hashtag inte alla turkar. Nej, precis. Hashtag inte bara turkar. Vi har ju nämligen det pågående gäng- och klankriget i Sverige. Och där vi då under natten till idag såg beskjutningar mot lägenheter igen. Det verkar vara det nya svarta. Husby och i Farsta. Just det. Det är många återkommande orter här. Det är varsin sida om stan. Också då, så att... Och det här var bara med några minuters mellanrum. Så det är inte samma gärningsman? Nej. Tror vi. Ja, alltså, tips till polisen. Det är väldigt, väldigt svårt att ta sig. Hashtag inte samma gärningsman. Däremot så kan det ju absolut vara kopplat till varandra. Att man säger att klockan 3 så gör vi det här. Sen är ju det här ibland afrikaner. Så att det vart inte exakt samtidigt. Olika tidszoner och uppfattningar om det här. Absolut. Och sådär. Och varför skrattar vi åt det här? Jo, för att det är en parodi. Det är ett haveri, det är en komedi. Om än också en tragedi för vårt arma Sverige och för allt som händer. Såklart. Men någonstans så... Det går liksom inte att inte bara... känner jag i alla fall, le åt det hela. Så jag vet inte vad man ska göra annars. Det går ju inte att hantera på något annat sätt. Det har ju blivit så jävla dumt, va? Alltså, skjutningar, sprängningar hade vi igår. Kista, en sån här kontorsbyggnad. Vänta, Kista, skulle inte det bli Sveriges Silicon Valley? Jo, men det blev inte det. Det blev Sveriges Beirut. Det tyckte man var bättre. Tydligen. Och där spränger man då entrén till en sån här kontorsbyggnad. Enligt vad jag har hört så var man kanske ute efter någon juristbyrå som fanns där. Till fara då naturligtvis för en jävla massa andra människor som har sina kontor och sina sådär. Där. Jag själv när jag jobbade i Stockholm, jag åkte förbi den adressen ganska tidigt med leveranser och så vidare. Så det är en... Även om kontorsrottarna kommer liksom vid 9-tiden och ramlar in så finns ju en hel värld som arbetar. Alltså gatuarbetare, alltså de som sopar och tar hand om och så vidare. Alltså tekniska kontor och sådär. Alltså det är ju bara en tidsfråga. Ja, nej, så är det ju. Och sen hade vi en sprängning på Södermalm också. Vid Nytorget, nära Nytorget. Precis, så det gör ju inte lika mycket. Ja, inte för oss kanske. Nej, men vilka bob. Alltså om vi tittar på hur de röstar på Södermalm. Ja. Sannolikheten att det ska liksom komma splitter på någon oskyldig. Nej, den blir ju lägre. Men det finns oskyldiga på Södermalm också. Ja, men det är klart att det finns. Och nu var jag lite fräck och elak kanske. Just Nytorget däremot. Vilket ju är så hipstermäcka det har varit i alla fall. Ja. Men vi vet ju inte exakt vad det handlar om där. Men och vi pratade om det här tidigare. Det finns ju starka kopplingar mellan den organiserade kriminaliteten och restaurangmiljön. Så är det. Och det är inte alltid för att krögarna är kriminella eller ens för att krögarna tillhör någon klan eller så. Nej.
utan för att verkligheten ser ut som så att det är svårt att driva en krog i storstäderna utan att hamna i kontakt med den organiserade kriminaliteten. Mm. Det kan handla om allt ifrån liksom skyddspengar till garderobsjobb till bara allmän utpressning generellt. Ja, då dras du in i det. Alltså, om du vill vara krögare och har liksom ett familjeföretag sedan länge, sen, ja, dras du in i det, du måste betala. Att gå till polisen vet vi att det finns ju ingen mening med. Och sen blir det konflikter mellan de här olika gängen. Då kan det ju sluta med att du sitter och dubbelbetalar för att alla vill åt de här pengarna och du kan inte göra någonting. Och så ja, slutar det på ett eller annat sätt illa för dig. Och det är jättesorgligt, såklart. Och sen fara naturligtvis är de som ska ut och rulla hatt. Kan ju gå åt skogen ganska omgående. Vi har ju sett det tidigare. Det finns alltså människor också som går till jobbet på Södermalm, ska säga. Det är inte bara folk som inte rullar hatt. Alltså jag tänker när de spränger restauranger. Ja, nej, nej, det är klart. Alltså de som jobbar på restaurangen till exempel har ju... Ja. Men samma där, det är ju oskyldiga människor som lokalvårdare och liksom... Städare men... Ja, städare. Ja. Chaffisar. Kan inte säga lokalvårdare. Nej. Det låter som att då lokalen är sjuk. Ja. Här kommer en vårdare jag ska ta. Ja, det är sant. Nej, jag ångrade mig faktiskt. Samma gång som jag sa det, städare menar jag ju. Ja. Nej, och det här är ju, har ju varit vardag för svenskarna tyvärr under en ganska lång tid, och vi har ju sett nu en ny liksom våg här. Och det är så här det kommer se ut ofta, det är att liksom det går upp och ner beroende på konfliktnivåer, vilka sitter inne, är det liksom strid om olika positioner inom gängen eller områden mellan gängen, hämnd. Det finns ju vissa av de här konflikterna grundar sig liksom i någon svartsjuka för länge sedan som ledde till ett mord, som ledde till en... Det finns ju hur mycket som helst, men det kommer gå i vågor. Och den här vågen kommer ebba ut också. Oh ja, oh ja. Och sen, och så kommer folk tro på sin, ja, men, som i Södertälje. När man säger, ja, men nu har vi löst det här efter den här stora rättegången mot Södertälje-nätverket. Så ja, alltså brottsligheten i Södertälje bytte ju lite skepnade tag. Mm. Men det var ju fortfarande så att den här maffian faktiskt kontrollerade Södertälje. Ja, ja. Sen nu började skjutningen och det komma tillbaka. Så att man kommer ha de där vågorna, men man kommer stå lika handfallen varje gång om man inte väljer att lösa problemet. Nej, men och sen kommer man nu få se mer. Så här är det också. Jag såg ett inslag på SVT om det idag. Att brottsligheten har också lärt sig att mjölka välfärdssverige. Mm. Man tjänar enorma summor på detta. Vi kommer få se mer avancerade vapen, tyngre vapen. Eller snarare så här, människor som är bättre på att använda dem kanske, vad det lider. Alltså, vi kommer återigen få se utvecklingen som vi har i Sydamerika, Mexiko, som inte är Sydamerika, utan det är ju faktiskt Mellanamerika, kallas det väl, Centralamerika. Centralamerika heter det på riktigt språk, tror jag. Eller är det Nordamerika till och med? Ja, jag vet inte. Någon form av Amerika i alla fall. Där mitt emellan. Indianland. Precis. Där du ser, Indien kan vi kalla det. Där du ser då regelrätta, alltså där du ser liksom, där pratar vi om ja, liksom militära förband som är i gängens, kartellernas tjänst. Det kommer hända här också, förr eller senare, om det fortsätter på samma sätt och vis. Man kan ju se lite lika i en del, vi har kunnat se kriminaliteten på Balkan till exempel när det var som värst. Med de serbiska paramilitärerna som ägnade sig åt brottsturnéer i Europa och så vidare. Det här kommer ju... liksom det är så här det blir i en värld som blir allt mer osäker och sönderfallande. Och Sverige är ju inte ett undantag. Det är bara det att vi är lite fortfarande på, ja, vi är lite i bakvattnet, va? Samma som i Finland och Norge. Men det kommer, och det där kommer man inte kunna värja sig från svensk polis. Alltså, man har tappat greppet. De här har sjunkit in i Sverige. Alltså, rötterna är för djupt rotade. Nu handlar det bara om att går det att hindra liksom en alltså hur mycket kan man hindra farten i utvecklingen, så att säga? Ja, det tänker jag. Ja. Vi har ju faktiskt gått igenom det här ganska nyligen, så mycket nytt, alltså det händer nya dåd, men liksom problematiken är densamma, lösningarna är densamma, och bristen på lösningar är densamma från de styrande. Och jag skulle rekommendera att om man är intresserad av det här ämnet och inte har gjort det än, så kan man lyssna på vår podcast från den 2 januari i år. Mm. Och den heter Gängkrigen i Sverige, orsaker och lösningar. Och den kan man höra på vår hemsida, svegot.se till exempel. Eller så kan man numera också lyssna på via Spotify. Mm. Vi försvann från Spotify, nu är vi tillbaka. Vi vet inte för hur länge. Men vi vill be dig som lyssnar att göra oss en tjänst. Om du använder Spotify,
Sök upp Dagens Svegot, tryck på följ och lyssna gärna på lite avsnitt där. Så att vi återigen kan storma topplistorna så att Expo kan sitta och gråta i någon tidning. Det var väldigt kul senast. Det var liksom så här, åh nej, de finns på Spotify. För då fick vi jättemånga nya lyssnare. Och vi har till och med blivit kontaktade av lyssnare som nu följer oss, som så här hittade oss tack vare att media var så arga på att vi fanns på Spotify. Precis. Nu finns vi på Spotify igen. Det är förmodligen bara en tidsfråga när vi försvinner. Men låt oss storma topplistorna. Ja men absolut. Och Jack Werner till dig. Jag gillar Creepypod. Jag lyssnar på den med liksom intresse. Kan du inte försöka lyssna på oss och se om du inte börjar gilla oss lite? Jag tycker det var rätt kul. Det tror jag att han kommer göra. Vi ska som sagt prata om NATO, turkarna och så vidare. Men innan vi gör det så vill jag lyssna på ett litet klipp från ett tal. Det pågår ju just nu, World Economic Forum har med Davos-mötena. John Kerry, minns du denna? Den här amerikanska, han med kalufsen. Ja, men det var inte han med hästansiktet, lite avlång. Jo. Ja. Han är där, kul för honom. Här är ett litet utdrag ur tal som han höll här igår, tror jag. And when you stop and think about it, it's pretty extraordinary that we, select group of human beings, because of whatever touched us at some point in our lives, are able to sit in a room and come together and actually talk about saving the planet. I mean, it's so almost extraterrestrial to think about, quote, saving the planet. And if you said that to most people, they think you're just a crazy tree-hugging, lefty, liberal, you know, do-gooder, whatever, and there's no relationship. But really, that's where we are. Vad säger vi om, finns det något som heter gudskomplex, va? Ja, det finns det. Och det, jag ska säga så här, det är jävligt farligt när människor tror att de ska rädda planeten. Ja. Då är vi inne på riktigt farliga vägar. Alltså det är inte så här att så här, ja, men jag har tagit min grupp här, vi flyttar till bergen och jag är en profet. Och vi ska sitta tills undergången kommer. Jag har ingen makt utöver mina egna följare, va? Det är liksom illa nog. Men det här är ju riktigt illa, för det här är ju också det som de här människorna tror. De tror att de ska rädda världen. Mm. Det betyder alltså att de som inte är på deras sida, sådana som du och jag, Dan, vi ska ju förstöra världen i deras värld. I deras värld. Mm. Och det betyder ju också att om någon ska förstöra din värld, vad gör du för att stoppa det? För att hindra dem från det? Vad som helst, såklart. Vi ska förstöra deras värld. De måste hindra oss. De måste hindra populasen från att förstöra sig själva. De måste hindra jordens befolkning från att vara fri och fatta egna beslut. För att det ska John Kerry. De är a selected few, eller vad sa han? Ja, precis. Touched by something. Ja. Ja, kanske någon. Jag säger inte. Nej, jag vet, det finns så många. Det där kan tolkas lite olika. Ja. Låt oss tolka dem välvilligt och säga att han liksom började brinna för någonting. En sak. Ja, precis. Men det säger så oerhört mycket om deras syn på sig själva och deras roll. Och som du säger, det är livsfarligt. Det här är ju. Det är de här människorna och den här typen av tankar som gör att man nu på allvar talar om försöka liksom förändra, alltså blockera solljus. Suga upp, dammsuga CO2 med maskiner som så här går i atmosfär. Mm. Ja, det finns så många och liksom man pratar om så absurda saker. En del av dem är bara på teoretiska planet. Mm. Andra har man ju liksom provat på till viss del. Så här, nu var det Harpa-projektet och sådär. Mm. Eller Harp heter det, va? Just det. Men det finns ju flera sådana här exempel. Och det är den typen av citat, lösningar, slut på citat som vi kommer få se en del säkert förhoppningsvis aldrig få genomföra. Men vilja genomföra åtminstone. Och så länge som den här typen av galenskap genomsyrar makten så är risken överhängande att man kommer genomföra den typen av försök att spela Gud, leka Gud. Och det i sin tur riskerar ju att få katastrofala konsekvenser. Ja, det går sällan bra. Vi har inte sett det hittills i alla fall. Om man tar det där som John Kerry säger och så tar det tillsammans med det som Schwab sa vid öppningsanförandet, det här att uppdraget deras var att master the future, att bemästra framtiden. Det är också samma sak där. Ja. Alltså, rädda planeten, bemästra framtiden, du vet, tvinga. Ja, men de tror att de kan. Det är återigen, det här är den materialistiska gudslösa människan, för att de
de tror så mycket, de är så uppfyllda av sig själva att de tror att de kan kontrollera och styra allt. Och dessutom, de är ju goda. De är den goda kraften. Det är de helt övertygade om, såklart. Och därmed är det dessutom deras plikt att göra detta. Och den teknologiska utvecklingen ger ju tyvärr den här typen av farliga människor verktyg som man inte hade för 200 år sedan. Absolut. Ger också oss möjligheter att möta och konfrontera detta, naturligtvis. Så att vi ska inte glömma bort det, att vi står också bättre rustade. Och det ser vi ju, det sker ju ett globalt uppvaknande, en globalisering underifrån när det kommer till att stå emot detta. Och det är ju bra att se det där, ska vi göra allt för att understödja. Men det här är ju också om man tittar på det här som du säger, det här materialistiska, det är ju att det här är ju ett, det är ju liksom ett, det här är ju liksom pur kommunism eller bolsjevism liksom. Han säger ja, left wing kooks, men det här är ju samma andas barn. Och det slår ju ändå, om vi tittar på det här, de ska bemästra framtiden, de ska styra planeten, och på nationell nivå så styr man hur mycket, när du får köpa ditt vin, för det ska regleras, och när du ska få göra ditten och datten, det ska regleras, allting ska regleras, för att återigen, idén är att vi vet bättre. Och till viss del måste man kanske i ett civiliserat samhälle ha det här, ja, men liksom frihet, tvång för att få folk att gå och jobba och dra in, ja, vad det nu är, va? Idén om det totala liksom ledelösa och anarkistiska samhället är väl bara en dröm, men här går man ju för långt, och det är det vi måste hela tiden tala emot och ställa oss upp emot, helt enkelt. Ja, jag vill bara slänga in den där som en liten uppdatering här i nyheterna, och innan vi går in då på huvudtemat om NATO och turkarna, så ska vi även kolla in en artikel i Aftonbladet som har skrivits av 4 stycken partiledare. De som vet bättre än oss. Och, ska, ja. Och det är då de 4 partiledarna inom Tidöavtalet som då nu ska berätta vad de har gjort. Eftersom vi alla sitter här och undrar, vad gör ni egentligen? Ja. Vänta, vi ska skriva en artikel. Det här har vi gjort de senaste 100 dagarna. Så, då börjar de här då. Dag 1, Jimmy köpte semlor till hela gruppen. Precis, och det var ju inte semmeldagen, den jäveln. Det var så roligt att de hade en sån här uppställning om exakt vad de har gjort. Att de är så här autister och verkligen så här, ska vi skriva, vad har gjort det? Ja. Ebba Busch gav Kristersson förslag om hudkräm att använda. Vadträning med... Dag 3, vinkväll med bästaste tjejgänget. Det var Strandhäll som gjorde det. Det var Strandhäll, ja. Nej, de har ju då försökt då förklara vad de tycker att de faktiskt har lyckats med. Och det kan de behöva. De har ju PR-problem just nu. Det här så kallade elstödet har ju inte riktigt blivit vad folk hoppades på. Oppositionen har varit duktig på att liksom använda det för att attackera dem. Och liksom, som utomstående betraktare är det ju lätt att sitta och liksom bara... Men, hycklare, alltså till oppositionen. Vad är det nu? Men det är ju irrelevant, och det vet ju oppositionen. De vet mycket väl att det handlar inte om att vara stringent eller så, för att dels har vi inte en media i Sverige som gör jobbet när det gäller att ställa de här hårda, tuffa, kritiska frågorna, speciellt inte till alla som är vänster om typ Sverigedemokraterna, nu är det kanske vänster om Moderaterna då. Och dels så är liksom, de är inte så intresserade av att övertyga de intresserade procenten, utan att jobba in memer, alltså jobba in slogans och annat som återupprepas och reproduceras i media på olika sätt, och till slut blir en sanning hos människor. Det är därför man, du vet, när de börjar jobba in det här med blåbrun och så här, men det är ju, liksom rent logiskt så är det ju fel. Det kan man inte kalla det för. Och Jimmy Åkesson blev arg och tyckte så där kan du inte säga, men man fortsatte. Varför? Jo, för det ska bara sätta sig. Och till slut sitter det. Idag så är liksom, ja, men de är blåbruna. Och liksom, idag lever man knappt någon värdering i det. Det bara är så. Nej, men precis. Och som du säger, det där fortgår ju tack vare, eller på grund av massmedia. Det är de som möjliggör den infantila, det infantila anslaget. Hade vi haft en media värd namnet så hade det ju varit något helt annat. Det har vi inte, så att vi får vad vi förtjänar. Då så, vad har man gjort?
Då skriver man, nästa torsdag har regeringen suttit i exakt 100 dagar. Kommande vecka kommer varje projektgrupp att presentera vad som gjorts, vad som är på gång och vad som ligger allra närmast genomföra. Men redan idag kommer vår första delredovisning med de 40 viktigaste besluten. Då tror man att vi ska gå igenom 40 punkter. Ska vi. Det ska vi inte. Det blir bara 6. Ja. De där 40... Jag antar att de där 40 finns på regeringens hemsida. Ja, det får vi hoppas. Men det fick inte plats i Aftonbladet. Nej. För det är ju bara ett x antal sidor i det. Ja, precis. För att det är... På internet. Ja, spaltmeter. Men det är väl det här, de här 6 punkterna man vill trycka på. Det här, för då kan man veta, om man tycker att det här är tunt levererat, då ska du veta hur tunna de andra 34 punkterna är. Ja, men precis. Det känns lite som det. Som ni hör redan innan vi gått igenom punkterna så är jag lätt skeptisk. Mm. Till den här regeringens resultat så här långt. Hyfsat trött redan. Kan vi ha val snart igen? Ja, precis. Kom igen, Maggan. Eller hur? Vi sätter vårt hopp till att Maggan läser det här nu. Nummer 1. Ordning i invandringspolitiken. Gött, då har vi väntat på länge. Ja. Notera begreppet invandringspolitiken. Mm. Och man skriver också, bara med en stram migrationspolitik kan Sverige på sikt klara integrationen och bygga ett inkluderande samhälle. Så, låt oss bara stanna där. Ja. Vad är det återigen man trycker på? Vad är problemet med invandringen enligt Tidöavtalssmupparna? Det är ju Sverige och svenskarna. Man skiter i Sverige och svenskarna. Hur ska det bli mer inkluderande? Mm. Hur ska vi lyckas med integrationen? Mm. Alltså, hur ska Sverige bli bättre för icke-svenskarna? Ja. Hur ska vi kunna fortsätta ha hög invandring, flyktingmottagande och ändå göra så att de mår bra när de kommer hit och inte blir ledsna, blir kriminella, hamnar i utanförskap? Det är ansatsen. Ja. Inte du, inte svenskarna, inte våra barn, inte vårt land. För det är liksom så här, inte så här, bara med en stram migrationspolitik kan vi trygga att svenskarna är säkra i Sverige. Ja, precis. Utan bara med en stram migrationspolitik kan Sverige på sikt klara integrationen och bygga ett inkluderande samhälle. Ja. Antalet kvotflyktingar minskas från 5 000 till 900 per år. Det är alltså som att ha en sån här jävla bad house guest hemma. Bad house guest? Ja, men en sån här som du vet kommer och bor för länge och så här, någon jobb. Och sen så sitter man i familjen och har råd och så här. Ja, men hur ska vi göra för att gammelmoster ska stanna ett år till och må bra? Liksom, fan vad dumt det är. Ja. Nej, och sen men det här med kvotflyktingar då. Från 5 900. Kvotflyktingar är en väldigt liten del av invandringen. Ja. Nu ska man, har man ju sagt att det andra ska liksom minskas och så här bla bla bla. Ja. Men det är det här man trycker på. Det här man tar upp och så här. Ja. Och Migrationsverket arbetar med att återkalla uppehållstillstånd i flera fall stärks. De inre gräns- och utlänningskontrollerna stärks. Samtidigt intensifieras arbetet med att utvisade ska återvända sina hemländer med nya uppdrag till Migrationsverket och biståndsmyndighetens sida. Det står, här finns ingenting som förpliktigar. Nej. Utan det är så här att ja, migration ska göra, vi ska det här och... Jaja, det står inte att Migrationsverket ska kasta ut 5 000 till 30 november 2023. Annars så får hela Migrationsverket sparken. Ja. Det finns ju ingenting. De kan ju bara lalla runt i 4 år, 3 år och så bara, nej det vart inte så här. Ja, ja. Som sagt, och inget som förpliktigar. 2. En stark rättsstat. Ja, en offensiv har inletts för att återupprätta statens våldsmonopol. Alla rättsvårdande myndigheter får ökade resurser. Direktiv har tagits fram och utredare har tillsatts för att införa visitationszoner och anonyma vittnen. Alltså, offensiven har ju kriminella börjat med. De har ju redan bombat, skjutit, hotat. Kidnappning var det natt också. Hade vi också, ja. Ja, det var ju natt också. Så de har ju då gått på offensiven. Jo, men vadå? Regeringen har ju tillsatt en utredning. Jo, precis. Jag tänker om staff. Och gett ökade resurser. Just det, ja. Hur gick det med orgierna i polisledningen? Ja, det pratar vi inte om. Nej, det gör vi inte, nej. Kriminalvården har fått i uppdrag att förbereda en kraftig expansion. Ja, alltså, svenska arbetare ska få lägga ännu mer pengar på kriminella utlänningar. Mm, precis. Alltså, det är så man kan läsa det här. Ja. Men vi har inlett arbete för att uppnå en polistäthet som motsvarar genomsnittet i EU och påbörjat arbete med att inrätta en utbetalningsmyndighet för att stoppa fusket med skattepengar. Ja. För att bryta nyrekryteringen har regeringen beslutat om nya åtgärder som att reglera kommuners brottsförebyggande arbete i lag och förslag om att tillåta sociala insatser till barn över 12 år utan vårdnadshavare samtycke. Vi ser också till att stärka tillgången till föräldrarskapsstöd i hela landet. Mm. Bla, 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 bla. Det är också roligt att det står
För man skriver ingenstans om gängkriminalitet, utan man skriver bara för att bryta nyrekryteringen. Mm. Vadå, till MUF eller? Ja, MUF, BRIS. Ja, men alltså, det är inte dåligt formulerat. Ja, ja, väldigt. Men de... Nyrekryteringen, alltså, nu, jag förstår vad de vill säga. Mm. Men det var inte speciellt tydligt. Men hela meningen med det här är att det inte ska vara tydligt. En utbetalningsmyndighet för att stoppa fusket med skattepengar. På vilket sätt skiljer den sig från de som redan betalar ut? En annan myndighet. Ja, men precis. Här sitter de som är mer lämpade att betala ut. Ja, men det ska väl på något sätt då samköra. Eller jag vet inte, de ska få mer resurser att kunna kontrollera. Ja, men det kommer ju inte ta... Mycket det assistansstödet som invandrare har satt i liksom system att utnyttja. Så de säger att utlänningar som har blivit välkomna till Sverige utnyttjar svensk välfärd. Därför ska vi ta bort integriteten för alla, förstöra för svenskarna så att vi kan komma åt de utlänningar som gör detta. Då. Mm. Så vi får betala priset för det igen. Och sen ska de då lyckas göra det här. Myndigheterna, vars hemsidor ser ut som på som är skit och fungerar ungefär lika bra, ska samköra allting. De kommer ju sitta och klia sig i huvudet i 6 år. Mm. Det här blir ju ingenting av. 3. Stöd till hushållens ekonomi. Inflationen är hushållens största ekonomiska fiende just nu. Därför har vi lagt en återhållsam budget för att inte spä på inflationen. Åh, kan de sluta använda inflationen? Det där lät inte bra. Skatten på bensin och diesel har sänkts med 1 krona per liter och reseavdraget har höjts från 18,50 till 25 kronor per mil. Skattebördan för landets lantbrukare lättas genom skattesänkning på jordbruksdiesel. Elstödet för hushåll i södra Sverige börjar betalas ut i februari och gasstöd är på väg till det västsvenska gasnätet. Ett nytt uppdrag om elstöd för hushåll i hela Sverige för perioden november-december 2022 är på väg. Utöver detta behåller vi också A-kassan på en högre nivå. Mm. Okej. Okay. I morse kostade här det som heter då 95 diesel, men som är E10 diesel då, eller E10 bensin, kostade 20 kronor och 40 öre någonstans där, tror jag, 20-30 öre. Diesel runt 25 kronor. Är fortfarande ganska mycket pengar, va, för detta. Det går. De verkar inte ha löst sig jättebra. Resavdraget har höjts. Ja, jättebra. Ja. Det har inte höjts tidigare på typ 20 år. Det skulle ha höjts för länge sedan. 25 kronor täcker fortfarande inte kostnaden. Nej. 25 kronor per mil. Om du räknar slitage och så vidare, det som det ska ingå. Det är därför 18,50 kom i ett läge när bensinen kostar typ 9 spänn. Mm. Alltså 25 kronor, då ska bensinen kosta 12,50. Mm. Du ska ha ungefär bensinen plus sådär. Alltså, ja, men visst, det är bra att man har höjt det. Mm. Det tycker jag absolut. Och det är bra att man har sänkt skatten. Varför inte ta bort skatten? Jo, för de behöver pengarna. För annars kan de inte satsa på de här andra sakerna. Vad var de sa innan? Mer pengar för att invandrare ska i fängelse. Mm. Mer pengar för integration. Mer pengar, ja, du vet. Mm. Men om du tittar på till exempel elen och så vidare, kolla hur andra länder har gjort. Vissa länder har helt tagit bort, eller typ till 99% tagit bort skatten på el. Man införde ett pristak redan för över ett år sedan i Holland till exempel. Mm. Det finns massa sådana olika saker man har gjort för att det här inte ska drabba hushållen. Mm. I Sverige håller man på med det här, man ska betala ut de här flaskhalspengarna som har bara legat och bubblat hos Svenska Kraftnät. Och det är bara en lösning som fungerar så länge vi har de här skillnaderna mellan elområdena. Mm. För att det är i den skillnaden som de här pengarna då fastnar, så att säga, och blir kvar hos Svenska Kraftnät. Men numera så är det typ lika dyrt i Norrland som det är i Skåne med elen väldigt ofta. Och då kommer det bli mindre flaskhalspengar, så det här är inte en hållbar lösning heller. Nej. Det löser inte problemet. Nej. Och det är liksom inte en långsiktig... Men okej, sen så har man ju... Det kommer ju sen då, punkt 4. Offensiv för energin och klimatet. Mm. Regeringen arbetar nu med att reparera ett skadat svenskt energisystem och klara den gröna omställningen. Den 1 januari öppnade det nya superdepartementet. Det är skönt ändå, mer departement och fler... Det är ett superdepartement. Ja, men det är ju det. Och det är ju Marvel by Marvel. Svenska Kraftnät och Energimyndigheten dammsuger nu marknaden på all tillgänglig elproduktion. Men vad innebär det egentligen? Bara sådär. Tidigare så struntar de med viss elproduktion. Ja, men så gym som har träningscyklar ska kopplas upp mot allmänna elnätet och generera ström. Det skulle ju ändå vara en del. Jag menar, eller vad? All tillgänglig. Ja. Incitamenten för kraftvärme har ökats genom att avskaffa kraftvärmeskatterna. Tjocka människor avger mycket energi när de sover och så här. Kanske kan koppla. Vi har ett mål om en trygg elförsörjning och har påbörjat arbetet för att säkerställa elproduktion på rätt ställe och med rätt egenskaper.
Vi har beslutat om tilläggsuppdrag, om stärkta incitament för vindkraft och påbörjat arbetet för ny, planerbar och fossilfri kärnkraft genom flera satsningar och lagändringar. Laddinfrastrukturen byggs parallellt ut med en omfattande satsning på infångning och lagring av koldioxid, CCS. Sluta fånga in den, för fan, vi vill ha varmare väder, bättre, vi vill kunna odla saker. Vad vill du kunna odla? Och där var det slut på den första halvtimmen. Om du vill höra resten av programmet, teckna en stödprenumeration på svegot.se/support. Så får du tillgång till det här och alla andra avsnitt i efterhand. Du kan höra avsnitten på svegot.se eller i din podcast-app.